Minnes du är, minnes du är. Vänta till Rasmus. Vi har till vatten och brejta vira om. Gås och säg, det bästa sommarflyg. Vær ut i en kvöldig, det var amen. Detta en söva om ett hus som var långt. Minnes du är, minnes du är. Ungdomsmentanen brøytes så løyande sent ut trosjaren. Så hver som tøyenar battna, byrstest eit anti-autoritært rak mittel ungdommen. Som er medviden og gjør opprester mot styrne undervisningen og hakre lærestånden og krøynen og Vietnam. Annor dyrka vekerleikan som blom og bøten, og oppader annor flutja undan vekerleikanon inn i rusnusle og mistreste. Nudge rak innan løsoksan, mota og tonlist tekas jo opp. Hette er Arne, vite Summer of Low, Blomobadna og Hippiementan og Ørenvetsingon. Nutcher tonar er eisne farnir al Ljoma, ute i heime og i fyrjon. All the leaves are brown and the sky is gray. I've been for a walk. Eit folkatonlaga rak nørrest vuja heim hesi og Arne. Balkaner bruka akustisk jåføren og leggja dent av flere deians sang. Nekrer av kjendaste balkanon er Peter, Paul and Mary, The Seekers og Mamas and the Papas. Folkatonlaga Altan skålar eisni opp i fyrjon. Og i 1923 trøyner nutcher balkar av padl av popkonsertene i Sjånlagarhusenon. Mannenchen nevnte seg Rabbits. Her sjås limer i fyrverante beatbalkon, eit nu Runar, Arrows og Four Beats. Felags fyrir teg vær at han måtte omtida synsja og vildu røyna ta nudja stuilen. Og Rabbits var en øylig, han spalte jo mer folkamusikk fra Sandøy og Simme var visst vi gjest. Og ta sang Ludam. Det var jeg øylig fascinerende, ja. Tog nok dreien opp etter Seekers. Vi øylig velklinkande folkamusikk. Og teg av øylig en EP uttalt. Lignende musik, pædagogisk aktivitet her, som i Danmark, den såkaldte frivuld. Alltså Rabbits var faktiskt en balk som sprätte ut ur utvarskåren. Det var som man säger häst i halvtid 6 och vi sunker öll och i hans ner kåren som en parter av havnakåren som kallades utvarskåren ta. Det var en sån ungdomsbalkreisning. Ja. Og så halvtid det var helt tulja i tjejtrus. Ta kom de, skulle det være en popkonsert. Og det var så vidt jeg minnes den første popkonserten som jeg kan være før. Og ta funnet vi det på å melde oss til som en bølg, simpelthen. Og jeg tror vi sunn i kåre, så var det så opplagt at velge også et folkelig, det er noe som Seekers. Det var faktisk firmynden tjokken, det var Seekers. Og det var resten noen Seekers-løs som vi framførte til disse popkonsertene. Løvdam, Frøe Sandøy og Herre Kragesten manna og Rappes under 1923. Seitene kom og ærer opp i Balchen. De måtte være til første i fyrjon som flottet seg fra bitonleitsjonen iver i folkatonleitsjonen. Det kom nok av særlige Seekers som var nekva høyra i Luxemburg, og det særlige ljøve som de hadde, det skapte en vissan ahua. Det var helt nega for seg. Det var faktisk en utbyggven operasangarinta som sang sama vi Trimon, vanlig folkasangaren. Det gav helt særlig jo. Jeg halte det som gjør det da. Jeg halte det handler nok snakk om hva for det selv ble en sinter trøttere av poppen og røtsen. Og det blir nok så spennende at arbeide vi
vi flerstemmighet på en annan måte. Og arbeide med akustikgitar enn helt en elektrisk. Det var ordentlig ørvis, ja. Altså, faktisk blev vi rettelig populær. Kanskje tog det var ørvis, altså, og jeg vet at sunnkjæs, ja, flerstemmig. Lemon tree very pretty and the lemon flower is sweet, but the fruit of the poor lemon is impossible to eat. Lemon tree very pretty and the lemon flower is sweet. Skulle stått til å synge tre i stemmen. Det var så avancerat. Ja, nästan det som luktades mest tog det var sangprøver i Ebenezer och det ska jag sen till fyra ratta arrangemang. Men vi sjunker kanske inte akkurat om det samma till kursen i evne att däcka. Og i 1974 gjeva Rapids ut eina EP-plate vi fyra sankon. Nudj ljåføre irritation om en nudja snæring. Det var ikke han opprunalige støyleren som vidt. Det var sånn annerledes, andre manning. Vi var tro faktisk bare om å gjøre til platen. Og her med var en mandolin, så det hadde slett vi fra början av. Men vi tog han så opp og gjennom Milson Pierre Flenne etter det, så det var en malinga lager vi tog han opp. Det ikke for en Simme Jakobsen kommer opp i bølgen at Rapids av fyrsta sinne gjøres ut ekna. Her hører vi deg i 1971 vi nødjon leie til sannsjen Følger på solen. De som synger og spiller Louis Dam, Frøe Sandøy, Roland Rasmussen, Nils Simon Johannesen og Simme Jakobsen som også har gjort leie. Vær nekar som breit nutjar slåur i føresko nøytigar tonleitje sørst i trusjaranon, var det en bølger som omgandøy hei steg av paddle i fargen. Nekrar unnskjer føreskjer utesetar i Kjeppmannahavn Gjørtus Teir, som fyrst prikavo og argavo vi sunn og nesa Gjørvo kabarettvoison, og settene endurnutja av føresko voise og kveamentanina. Vi færinger. Vi spiser skærpekød og fiskekugler. Vi kaster vod og skyder fugle. Og vi drikker af flasken. Vi færinger, en særlig nation. Nogle os ejer sko med spænder. Og andre juledagsaften danser vi guldfri sammen med rigtige bønder. Vi færinger, og ingen tidligere har været noget så nær og så meget som vi. På et hvert møde offentligt og til enhver højtidsstund holder vi alt det høje højt i ære. Men til hverdag, tilgiv os du elskelige, til hverdag har vi ikke tid. Det var stuttlig og charmerande, avsmegen og brennetja, nærløgt og velkjøren. Men framom alt var det ekvelia musikalsk. Olav og røyer etter bjørkon og fram, hålet med gjør vi, fann han og par, olvaran. Unge kattlar, kvater kattlar, genje opp av gulvet, danser lystelig. Ut kommer, ja, olva fljå, hålet med gjør vi, flatta hara, herra drå. Unge kattlar, kvater... Negra konstellationer får ikke rigga. Og negra rigga ikke. Det her rigga jeg. Og det følte vi vel av det. Jeg synes jeg paddlet, da vi stod sammen, så hadde vi det godt sammen av paddlet. Vi var trygg vi kan annan, og man hadde hver sånne rolleløk og sånn. Jeg halte at det var noe spesielt vi har lignast. Det var ikke bare musikker og korsanker og alt det der. Men det var sånne skuespill, sjånløyker,
Annika Høydal, hon är sjönläggare och Karl Morsen är sjönläggare på Snai. Och så det är vi att skjuta till kvar öronen. Att det är så. Och störst så jag så vi spelade sjönlägg och självironisk. Jag hade kom bara så själv vi lät ju kunna inte sätta någon. Det är där av sound eller så. Det gör det var bara vi som vi var. Så rätt ut att göra sitt festligt. Och som sagt, det var inte fint. Det var rätt festligt, stolt. Vi var bara populärt alltid. Minns du det inte? Jo, till och med där måste jag. Syns du är fräcker? Nej, det var som så vever som nu. Manalus. Kanske bättre med väcker som det bättre ta än nu. Kanske det sam. Och så luktar det så väl nu hur ska han ha det? Minns du det? Nu ger att kvällen är mitt på lång och Louise är då är Srebentje. Och så minns det att och de väl här ska ligga. Det var ospilt, själv om det var hej kant och det var ätfinnande ganska neckmar i forsen och så var det också ospilt vitt. Här ska ligga med allt de eller väl. Och jag kan telling. Han sa frimärska som han hever inte Arus infallsvinkel till det hela. Till humoristiskt på några måte. Och det här appellerar till mig. Det damer är det väl. Det är inte så själv att göra det. Jag tar var jag myndliga populär. Han hade en LPn som kom ut här. Det blev inte druckna några öl, några stans och klackskor som hon blev sätta. Hon körde ju så här epinnar som kom i här nere. Föresko ungdomarna som i vaksande tale leid av til Danmarskar og i lestrar og rundt om hese i årene, som avvarskar av rakenon under 22. Ungfølsene som kommer og i nevntene og i mettene grunne studentafelagsens og Kjeppmannahavn og eisende bøtene og sunne tøy. Nuttje formøveren Gunnar Høydal var fuser av brådet oppur nuttjon. Truskene, vet du. Alle der her Beatles, oppreiften, 8 trusk. Det hendte så øyne jeg. Og det første lestrar ungkvarven, eller studentene i København, de tar blir nok så aktive i sånn her. Tøyer de frem ble stående, lukket som jeg gjør en vørr og i måter, tøy som vi kallar i hua skal gå mentene, etter nationalromantiska som bara blev till snack och inte annat. Det var sån radikal eller ta koka eller som att nu skulle några andra komma, några andra hämta, det skulle göra helt annat. Utlangsol hever alltid leie til ungdommen. Og hese i årene leita føreskjør ungdomar og i alt større tale, bostor i andre land, til lesna, etla røyna fløy og annan hot. Bostorflydingen så stor at i 1970 lakkar folketalje i Førjon 2,2%. Ta affæra 1500 folk, nekv mest ungfolk, ur Førjon, sammet vi sløk 1100 året 4. Mittlen ungeføringarna som just var komner til Kjeppmannahavnar Sankt Utrusjørenon, kunde du av Skarve og Ærestene, sådja nekrar av taimon som hadde gjort vartvisse og i bitbolken i Førjon nøkker år framanundan. Nødja nevnten i mettana grunne studentafelagsens sette seg 4 at sauna nøkker av hesen ungfolken og i en nødjan bolk. Det første ble ur kabarettene. Her lå faktisk et tilfell som var lagt å komme til. Vi tar själva hur pjojat att göra texter och Annika har sunche. Jag ser vi pjojat synja. Så jag spurte Annika om hon inte kunde om hon skulle få det till det. Och det blev faktiskt Annika som sauna i T4. Hon kände jag var telling. Jag fick arbeta i Tivoli när vice versa huset. Alltså jag kan alltså ett år var jag ensam med ett år var jag samma med jag telling. Och här kommer ju folka musiker att möta peridik och vad det annars är det.
Paul Dissing och McCallmans, där är det hittest. Och vi kom liksom in i det här miljöet. Jag kände knappt folk här, så hörde det här musiken. Och det är ju självande jag överskocken. Utan att vi har varit helt, alltså vi har inte huxat, nu gör vi det som det eller något sånt. Men huxat, vi kunde eisen göra det. Vi åkare. Karin Morsen var kommit ner att jag ska vi Fair Boys var i stället och eisen Ekman Dahl. Det får så jag vet. Og i 1993 kom fyrsta EP-platan til Harskalinon vid kabarettsangon. Og Brunalia manna 5 folk bøltjen. Fram til 4 som seitne gjøres kjent som Harskalien Jasper Petersen vi og hese fyrste platene som sangare. Predikantar väcker om var munnen var att ropa vin och ko. Og i hesare visene finko troarørslenar som nørtust i staurun i fyrjon hes i arene et skått. Men det var kanska en annan sjanker av sång og plate og skapte meire øsing. Flere måtte blikkvast ta og sankeren som nevntest 15 år kjentene og i Romavere Kinsbekven kom fram. Fyrstan for okkort og i mer et kittla. Her vær som gomte mun kjole ein skatt. Vilte vita så kom alt til heita vidla. Minar fingrar ta eldorren spratt. Men knapplig jag hörde en mammosa rödd. Allt det som kittlar ta vars du viljött. Jag själv skriver några texter. Jag minns att han som heter 15 år gör det inte av. Alltså, värre i hela världen till att det var sort även som önken här igen. Ta över 14 för också kittlan. Vet du det? Och det är helt var fint. Fint, alltså, det kan vara en diskussion i förrän. Kunde man det? Annika, hon är mer hon har det här öliga, nästan teatralska i så här som hon fortäller en söv och dramatiserar den öliga och är sånt fräck och sånt och det har säkert inspirerat mig alltså till att hon uttårar så väl att liksom korsta och brottna rammer och hon är att här vet rotla ärren och I minns då är det en sån frasa som lätt är att göra ta. Alltså det är Lisa aite jenta moin hon säger nej nej nej. Lisa aktar pappa så in hon säger nej nej nej. Han säger alltid teater. Minns till sig inte Og i 1970 kom ånder EP-platan til Harskalinon. Nå det limen i bøtjen og 4, Jasper Petersen ferdig borsterur. Annika Høytal framvegis høvesangare, men hinner trutcher hava kvarsun avmissande leiklot i bøtjenon. Og Kari Morrison stod nå fram som tar nutja mans solorøtten i Harskalinon. I have finchat allmän starv, utan dicke där och darv, utan fjäs och fjant och vattaner och prägv. Här till fäck allt och sen, fram tudj och ärar män, arbeid, trygging, pension, penga, godlenägv. Det här är imisk personer så alltså Kari har det fantastiska naturtalent. Alltså han har ju spelat sånläge med en går från undan eller ofta för att han var helt ung. Och så hade jag god sånläge förresten. Jag minns det så här bojet gott och så när tog vi han så helt allmäntligt gott. Så han var vänastan att paddla. Och han häver så naturen sånt naturligt en väldigt rött. Han kan vara för helt i Egypten och helt uppe i Jörg. Alltså det är en god skava som han häver. Jag kan telling var ofta han som heter
vad ska man säga, den mest pussiga heilan, alltså han sa hela vindingar var det inte annorlunda än så men kom öron. Alltså det var stolt att spela vi hade han också är annorlunda så fann på underligt ting och så var det när en säljer briller alltid. Och jag var där så var han gång musikare. Han har spelat i Fairboys och framar här små partner måste han haft det. Jag gitar i handen sån där. Så vi var eller imus täcka imus fest. Jag går nog skorkort. Nu ska han bara lucka som komma som man säger fram en ontan här eller att runtan eller kan fram eller att om här då jag hade han sa rött äcknas alltså alla saler väl hennes sanchen här som en sån spritbilister. Och han har ju inte nu i första öva nu i första del hennes sanchen så han skulle väl fyra kvar morgon. Hade gått hon väldigt större och kan sälja mer. Ja. Annika var den stränga. Han hade till. Mötte upp så det skulle komma och vara välfyllt att det kom allt det. Om hej pusten. Köjren i utan kan man säga. Det då till mig. Och finns kött. Texten är Gunnar Højdal och det är solisten och komponisten Gunnars søster, der står på scenen nu. Hun hedder Annika Højdal. Och allt som vill stitcha flöande fjärran bäst du i mig litter mig upp nu och letar min litcha myrkre och i bjärkar och ljose som slär tack och i niva nemme vimme nästitche vi sissa meka i vi liva ösveta i bie och fri Alai 40 år i mittlen myntenar av Fredriksberg-kava, hentan veteren i 2012 som vi sutja nu. Og i 1971 ta vi de unge falskene og i Harskalinon var ferdig ut her, en gåvan sommar der, at leta seg avmynta. Og det omboa i sjålen ser en av motsøken, den særlige føreske ljaumen av platene, og så hentan her idylliska bakgrunden, og en grønare græsfløte, og fremmanton skovar omkvarve. Og her genga vi og Annika, som sagt 40 år 18 år. Fredriksberg-havet var stått fra begge bostedje og opptøkehølen til Balchenon. Opptøkehølene var da en og søyeveie fra Fredriksberg allé som havmast og i Bergsøyne. Så først om man etter og så først til høyre, så bor Kare bak her, og jeg fikk litt opp etterfra, så 2 minutter fra her som han bor, her bor jeg. Jeg bor ikke om og ned oppe i 4. sale. Her var nok størst plass, og her kunne vi venge, så det var ofte her vi vante. Så vi så det här och spelade på om och nu så tolerant. Efter allt var fullt som det ungt gjort. Og i Danmark var eisene gåa etter det som ser mest av føreska bøltjen. Som utesetter gjørdes tei og i Harskalinon tan føreska røtten i Danmark. Tei som omboa og opprona føreska tonamettan. Og i 1971 var Harskalie tverferer vi og i landsrøkkande leierkvals underhalsendingen i musikalske venner og i dansk sjånvarpen. Her var av fyrsta sinne en føresker balker og i sang av føreskon for Jøtland Danmark. Harskalie tog upp alla sina chanser och i gåen upptog och höllen Charles Jomannen och Philip Foss och Fredriksberg. Ja, men det var det väldigt känt stort. Han kom in och sa att det var Jörgen Inkemann här, så det var dyrnavn som var tidsen upp där. Så upptog jag med han glödde sig inte för att första kom ut. Hålla till man för sent, drejande vi omkring mandolin och gitarr och så. Jag minns vad det kostade allt. Allt det inte snäcka det kostade 400 kronor timmen över studion. Det var mycket pengar. Kom hålla till man för sent. Stefan kom inte i morgon. Men han kände föringar. Så han slökte taxametriskt i speltid bara så. Men minns det var en liten episode kvar det kom det nödja li in som skulle
kom att han av Harskalien. Det var John Morgensen som var blivit ett namn långt i danskare. Han skrev sina egna texter och framfört. Han satt utanför Lorstad. Sen, vad fan är det? Vad fan är det? Det var som Kare som här inne sang Tinkanes. Vad fan? Johnny Cash på färösk. Och så lyder det gott. Så han var helt pilsen att det bär till att göra så. Och färösk. Det är helt utvärre ett gott vimmer. Ja, han heter Stottelt. Ja. Tinkanes i hätet till. Det är tomt ju väl. Hon tomte väl han här. Vad var det amerikan Johnny Cash? Ja, San Quentin, ja. Det är helt röjligt stått, så förstår jag inte. Men det var förstås. Tinkanes sådana som sägs. Det är rätt sägs. Tinkanes i hjärtat till. Fyre allt du ever gjørst vi med. Jeg spilte trudja viker sommarfrøy. Berst tøy atter dotten bære tøy. Harskalien hever sitt helt særmesta akustiska ljå. Ein dagen og Jekvandal, Jekvantelling og Kare Morrison kom og gengant i midtbøynen i Kjeppmannahavn, bare tar eia ved just til ljåføren som kom at gjeva bøltsjonen som sérstakka ljåma. Det har vært tog mest av tilvild at Harskalie fikk sin etkjenta ljåbuna. Så tilvildet som det kan være, at det vil være i ångstand, Jekvantelling og Kare. Jeg minns jo det spalt, vi gjenget tog om byen, kom på byen om musikkforretning, og så her hongrer en mandolin her i vinteren. For 55 kroner. Og vi får inn av prøvene. Og Jekvantelling, han har spalt violin, og det stemmer på samme måte som mandolin. Så han prøver bare å slå noen akkorder, og jeg visste det, og jeg gitt der inn, og så prøver jeg. Det var en fin spenn, og ja. Det er bassen her, og annars er det 2 gitarrer. Så han er Karl Løyde Jopa over bassen, og jeg tar så midten av gitaren, og Jekvantelling spalte opp her ved mandolin. Og vi delte det, at det var akkurat det som vi løyde av det. Så det var helt tilvildet. Hvis vi ikke akkurat det ser man linna ta, så er sounder med noe helt annet råkning vi. Jeg får tveit og bant at jeg har trøynen her, og kjøper meg en mandolin. Og det er pluss til mandolin, og jeg kan gitar tveit. Det er faktisk øyne ikke mandolin. Ja, jag kan ta spalt till rytm och solo gitarr. Och Telling. Han tog ofta en banjo, mandolin vid bestämmer gitarr. Han kastar sig atjer och utan sang, för mänkan en gittlene flöj. Ystersta stranger fågelna land, nu segler jungarens stranger tid från dagmoj. Røttenar og særsterke sangjåmeren til Harskalinon er ikke minne etkjenter enn sjølver leiklåmeren. Öll 4 hava gåa røtter, bæge sinja solo og kår. Jungarens stranger tid från dagmoj. Nog så stort att man kunde få sig rötterna till att blanda, och kvar är ju djuprötterna som är lite nyast då. Och hinner bara kunde färra nog så högt upp på ära. Man får, alltså, jag vet inte, det här vi gör rötter, det blev en ett något som var särskilt tjock. Det var andra som sang det mesta, så sang jag också i härstämme och gjorde kår. Och där bara kom så vi mer och mer Telling och Dahl. Så ett nästa år kunde inte också jag syns jag fyra steg. Alltså Karen sang ofta sin Gypre och Jekvantelling var över i sang mitt och Jongstan. Det var det sen det vill säga. Jag kan bära sin lagt och bära sin högt så här.
Men annars gjør vi alt trutjer. Jeg gjør det her stemmer som jeg helt. Det var på den middelen her, hvis det var flere stemmer. Ja. Jag kan tala han är som regel en ivstämme. Vi har bara iver och bass. Så det hoppar nog slängt där. Men annars var vi allt trutcher runt det då så kom vi det om sån pianskete. Människor män läta håre ur klova. Laikar man hinden av vattler boj och fågla dörrar tajma. Og i 1971 kommer høvesverket til Harskalinon, LP-platan, vid nøymotans tultsingon og utsettingon av fotnare føreskare tonamentan. Enda målet være visa at opprona visu og kvea mentanen kunde letast og en nudjan og moderne bona. Vi kvarde jo instrumenter på et hemmansbrukt. Og rødder og sånt. Og rytmen var sjåtare, men det var rädd för boy utan jag kom. Men det är ungildt då. Man tar ju väl kväger alltså. Jag har alltid varit så fascinerad av löven under kväven. Och så själv och fenomenen kväger alltså att hur det lever såna kvar från till mån eller från till öra. Och så var man för en lön jag gat man. Och jag hade vi för bara så hur går igång alltså helt det här kommer ge och vi ja. Och han har också så eller när går om alltså det har nästan ta reaktionen komma vid upp det på det jag vid att tracka ner och som vi släcker också om. Så kvägen alltså kvällen det var att få in alltså det minns det var kvar ofta för så i hur sätta rätter till och här var kamrater vi är som gör det samma. Så ofta säljer ni lön och ta blev det tror jag detta är. Men bedilsta gjørtnaga, så det som fikk elta at jeg så måtte hjem til. Så vi gjør det, vi tilta rikka steppa. Og jeg som hørte hele tiden, at det var absolutt ikke for, at det var spittla. Hver inn, at det var spittla. Vysen her, da får jeg vysen kjent, Jon Davidsen, en dans til tøms. Det var jeg som forhermet om etter her. Presten att han var kvar regler, ja. Det är läge rytmerna och finge folk att det skulle dansa där golv i Europa. Hej och så där. Fullständigt längt ut. Det var illa tid upp och så. Men i allt det flesta helt det var gott att höra något annat. Det er jo 11 sanger og lø av LP-platene til Harskalinon. Tutsi er jo nøytolka visu og kvea løn, flere er jo opprona føresk, men sommarviser er jo fremmandar, eit no skotskar og norskar. Sangeren Dråpen er den einaste som er nutjer. Annika Høydal eier leie, og papi hennar er Karsten Høydal yrste. Tåka løsna regne sommarlut, brast av enne moinon fyrste dråpe. Ta var hjärta dögg och eia ljós, hår livande som kvämor stråpe. Vær nekar som hever avvirska og givi Harskalinon uiblåster er leita atter til røternar, er da skosje visebalkeren til Makalmans som var nekk framme om som og tøy. Tar seta eisne suin dama platina til Harskalinon, vi suin og serstøk og ljauføron og som og sankon. Vinarleie mittlen skotska og føreska folkatonlaga bøtjen tog seg opp, ta i Annika Høydal og Ian Makalman hittust i Kjeppmannahavn, sørst i Trosjarenon. Og det kommer jeg sinja sammen og vice vershuset i Tivoli. Och kommer kännas och att arbeta sammen nästan. Och Tambalkren Harskali kom så nästan gärna fick hjälp från dem till att lära musiken till. Men tar var ju vänner vi att det syns jag så traditionellt skotskt. Och det får så också det traditionella försk. Alltså kvägen och vysen och allt det.
om man kunde göra och lycknande, alltså få det upp i ett mera i ett ljus som var mera dagsens ljus. Folk kan säkert kunna vara här så att man kallar man så kan man känna öle väl. Man har de öle väl tala så. Och det var gitarrspel och konsertin och eller blockflöjt och så tror jag det sånger. Så tänkte jag hem. Att han var väl att vi det var en sångskatt kvar i en kvitche. Vi får en kvitche bruk han. Och det gör så där vi får ta han vägen. Så nog lä och sätta kortet till och så sätter vi rötterna till västen. Här vi nok så vi han så hemish bein vi ser penny whistle. Han har stått blick flöjta. Så där efter för penny whistle. Alltid kostar bara en penny då, ganska tungt. Och jag tar ju allt till så henne säger 6 eller 8 kan ta konsertin och alltid det. Ja. Det vill bjälja just. En jo in och en annan ut. Det brukar jag. Tar ju alltid väl till, ja. Det är helt säkert en stor inspiration alltid för mycket atterlig och att det som de gjort och att lukka som täcka fätra och ta med gamla kväven och då sätta det in i ett orkester och inspela det på andra matarna. Det har helt säkert inspirerat mig och nekva annor. Det var Atlanta. Jörka liv, Atlanta är prika till fördomar och ganska gamla sidan. Det är nice. Føreskjør ungdomar får du nu i allt større tale under hakre skolalester. Og i 1935 kunde nødgjør staselige studentaskolen takas til bruk i Høydalund. Nærmengatale vaks støvått, men det var og i setten og helt av trusjårenon at han store voksteren tog digase. Føreskjør ungdomaren være nummer av fjellbrøtter. Du hever framvegis teg som i fiskjevinnene, antena kjekk vid et lande, og som færa beinleies ur badnaskolan ombord av fiskeskipene. Det er en stor dag for dig i dag. Hvorfor det? Jeg får en knalle. Hvordan vil du skaffe penge til den? Jeg er ude at sejle. Saturn. Sildebåd. Hese i årene færa beie jenter og dranger kroppe og kroppe av minonskolan. Og det ikke ivra delja at det særlige å ta hoksenarsomme og frylint og nærmenganer i Høydalund som teka vi ta med nødgjør rakonen og i ungdomsmettanene og som i større månen hine i robot av sinne tøy. Hvordan er det med tilbudene for ungdom i Torshavn? Er det mange ting å gjøre? Er det mange tiltak for ungdommen? Det er helt elendigt. Altså, det eneste vi kan komme til at det er, hvis man er sportsinteresseret, så kan man komme til utfoldelsesinteresse, men ellers så er det helt... det er eneste man kommer til her, altså. Diskotek, det er ikke mer ved det. Men dere er flinke til å holde fast ved tradisjonene, da. Hvordan er det med det? Altså, det synes jeg ikke, altså. For eksempel som den første dans. For eksempel? Ja, så synes jeg det er et par retur, altså. Fordi jeg tror det er flere som det ikke sier noe. Det er ikke noe som vi bryr oss om. For Torshavn, med sine 10 000 innbyggere og hovedstadsstatus, er sterkt bypreget, ungdommen også. Og følger med både i pop og alt den veldig påkjenning som kommer utenfor. Så at jeg vil si at den er ikke så, har ikke så sterk kontakt med ferisk dans som noen feriske bygder. Det er alltid vært noen feriske bygder som har dyrket dansen bedre enn andre, fra gammel tid.
Tror du den færøyske dans vil kunne holde seg? Som tradition? Ja. Nej, det kan den ikke. Altså, den foregår i bryllupper og i Olejfesten, den nationale fest, men det kan ikke holde sig som en fast tradition. Det er faktisk en slags antikvitet. Jeg var nede og en studenterskage i 6. Og her var ung, og det var kommunister, anarkister, og det var anti-autoritære. Og de fleste av dem gåest av skolen, de passade ikke inn her. Og det var faktisk uttrykk for rart. Man diskuterar alt, man sette spornatisjen ved alt. Man var imot at læreren skulle bestemme alt, og man kravde fralse. Det var faktisk det. Og man følte at man hei ganske råd til det. Man kunne alltid få et arbeid. I trusjonen, du kan alltid se et arbeid fra det, du kan få et nytt. Dagen etter skulle det være. Det vil si at folk var økonomisk avheft. Så det er ikke lyst etter hva foreldre eller andre søtte. Oppreistrar-anten var fuser mellom ungdommen hos årene. NATO-anstøvan var sterk i fargen etter hermålslige utbyggingarna i 50-årene. Ja, jag tror att så länge det existerar en undertryckelse från en dansk sida på Färöarna så vill det vara envers plikt till att vara politiskt intresserad. Men detta är då inte tillfället. Og i februar 1971 får det 26 føresk ungfolk og i etkjent og skipstrøtjon innan Folketing og kraut og NATO ur Fyrjon. Ungoføringaner, tveit og papporiskar og flåselar nyer iver Tinsje. Heitasta politiska mål i Fyrjon fyrst i 20-årenon måtte være EEC-åreskifte. Målstøvan var så stor at folkefylkingen mot EEC var Kipa og Ålasøken 1971. Til färja för så vånar så är just hoksan to i nine stor vandring vi kom NATO her vi fingo vid utlandskan her I mot mount to will the utan fyre vera hey. Det er ikke for en sørst utrusjårenon at nødgjør tøyende sangskrivare støyer fram av føreska poptonlega pattlenon. Brått er ötlund greit at her er en unglinje som dover å smuja fengande løm og hever sérstakka gaver at yrkja og skriva. Lonko utam og fyrstu sangonon homast en feril av en Dylan skilton innhoksnum bra vi intellektuellum brotte. KRP, som tan unge trobadoren Seitnen Katlaisen, vaks opp her av Ekomstrø i havn. Og Badmaheim hansara, sørger vi til iver avåkon, og monovikje nekrer av hansara eldste sankon, vera skriveier og i gamla tjattlarakamer i hansara. Vi är på Färöarna, har vi det gott. Varför ska man gå runt och blanda sig i allting när man kan sitta på sin det till inrättade och ha det gott och nyda livet. Ja, vi har det gott. Ta dig en tremor med a sted Ta vile stadig växita väl I have viner om man skudj Tar vill jag geva Mra kläger nudj i himna säl I sitter väl i himna säl Og i 1971 høyra vi da fyrsta sinne, Debus og Petersen. Det er unge havnamennene ur trusjara-bølgen og Cream Crackers, Per Debus og Kari Petersen, som tvær einer er å farnere framføra sanger, som der sjálfur heva skriva år og lød til. Og i 1971 er å bager flotter til Danmarskar. EP-platan, som Mentanargrunner studentafillaksens kjøver ut, er et nybrott. Hetta er samt og gjerrøtten til føreskon ungdommen. Her verur sunnkje om alt det som er forbøye. Ungdommen kjennes platan svelande, og tarra opprester mot foreldron og samfellet. Etta en støva om et hus som var blått, og vi som var fotler börja leier nått. Hvem som har tekker forbøy. Og i kjæman er ung som og tøy. Og kjenda og smulte, og kjeng for bøy. Smulte standor i veir ikke køy.
Alltså det bespelar sig minst öliga gott att det gör det största intryck till att tar var lucka som det var ju inte allvarligt kom ut i bussen från Fairboys halt ja. Och det kan man ju det är långt rätt men så knappt så kommer tar och sälja texten var det som var rymna provocerande. Och sälja saker som ju jingle höjden som var lucka som Harper som en provokation. Det skulle aldrig så vara det var nog sjukt. Carl Jack switchar uppe där men I minns det matchen under början och helt var öliga störst att jag slapp att spela när låt sig vin. Jag minns inte var akkurat café eller kontorryd eller vad det var. Kvar en gitarrstå och han var absolut långt att ta en större firma och Per Essential. Det var ett fantastiskt team. Jag får lusta efter mannen som gingo under heiten under folkatonleikur ta. Själv om det ikke endelig var folkatonleikur I sin årsynsretta skilninge, så men som den skotske Donovan og amerikanske Bob Dylan tar hadde store avskan av med ha siste trusjon og jeg får at spela tar løs og for meg selv. Og så hendte det at jeg og Per Debes Sale, vi funnet sammen, og akkurat tog avhåmalen og neisene. Vi så jo der av orkestren. Og Per var jo en sergåver gitarspelare, altså vi tar det kjem til at spela fingraspel, som vi nevnte å ta. Han har en favo här I förrjun som spelade akustisk gitarr att han hatt och så vi hade av att det gärna samman. Att det började till några skolavasslor kvar I Bayer spelade och sjunga och vi flyttade så bara till Danmark att ha I 41 och helt då fram vi tog tonleisen och ta. Alltså för det första var det god musiker på ett vis. Att Per var en eminent musiker. Alltså en god sångare. Och ganska äsen att det var kvar sommarlösna syndrimisker. Alltså kvar som tankar som var ganska lättare I sinne. Och Per han ganska mer allvarsam på sin måte. Men jag hade känskapen tar med från förrjun av och till att hon kunde liksom utveckla sig. Att det är som blir stavinarläge som är här. Och så tar fällas intressen för Tyskland att hon också. Vi dansar guldkolven där, vi dansar guldkolven där. Kom och så joggar steg, kom och höjra karlä. Vi dansar guldkolven där. Og I 1973 kommer annor EP-platan til Debes og Petersen. Fra at du mener lesa katenon og golga-humorenon av fyrreplatanen helt annor dypt og alvare iver hesar I æroplatanen. Og I 4 nøygjørton sankon verur nutøyar menneska og gjennom ombrøydelion heime sett og I meddepelen. Mannalagner og samfellagsens skuggasøye vera lustar vi sosialon medvide. Fralse og fremmanda Jerikins einstaka et megin tema. Men det nere tonleik som du nevner folka tonleik så var detteren og lysingarna jo meira og som det var ikke Bob Dylan og at det kan være en båskap ut I vankrammatan eller et innehalt om det så er politiske båskaper eller moralskur eller hva det var men kurser så fikk det stor en tydning og I skiften om middelen nødja 100 I valfjersen og det la jo eisne og I ungdomsmentan ta at tarven fyrir at tonleikeren eisen skulle være meninga bedre og enkvannhatt at det for at få tydning. Davis og Petersen virker ekstremt progressivt. Det var det kom så ut.
Och det som kom ut var mer eller mindre sådana penner, kvölja med travar och så. Men så kom det höjre ut, först blåa hus och så igen annan EPn här. Och ja, vi var vilt betecknade, att fullkomliga betecknade att alltså, det var ju en lyriker som la om man för det var så vänlig vi lyriken jag karabé. Skogar rundande, skundande och glåta ferast uppsökta och flökta vera Märtiande, siande, lokatöjn rokatöjn Alena till att kunna sätta några år samman och förskon, det var ju ett upplevelse i sig själv och så ända att vara förfyr att bära det fram. Vi sanns det var ju en stor bröjting och jag måste säga att det var två avmål som låg som sampackat av att jag var hon för Justingon och att skriva. Och så var hon för Donlage. Och i tann var någon värd mer helt kvar för sig. Kvart för sig. Det var nian sajten så blev det att jag kunde göra en samråd på en kramata och att det var till att yrka och göra tonlag samståndet så det tar de mig över väl. Och hade ju tonlager från Toyota det var mer innan att göra politiska texter. Det var ju sån politiskt och just när. Det var sån där av uppröst och avgjort vimärskingar till det existerande samhället. Så det tycker vi eisen är en par av det att det händer så mycket väl. Att här är lukten, här är mening och just när. Att det spela sådana hopper som kommer ut som nekver i det.